Et nanana, paquet. Il en faut des paquets. La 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 la. Som jag ska öppna. Ska vi se här. Vart kan vi öppna någonstans? Bara så här. Slita upp den annan då. Typ här verkar det bra. Jävlar vad det är. Fuck, vad är de igen? Kall var den. Nu ska vi se om det här ser där. Är den bara fri? Så någonting va? Nu ska vi se här. Nu ska jag räkna. Hur många jag ska ha förresten. Åh, herregud. Ja. Ska vi se här. Ja, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28. Jag måste bara dubbelkolla allting. Okej, 28. Och vi tar paus lite. Uppifrån. Tänker. Så. Alltså. Det ser ut som att den är klar. Och vad jag känner just nu är ett stort. Fan vad sketna. Fan vad mina glasögon är sketna. Jag skiter i det. Stort antiklimax typ. Det har tagit så jävla lång tid. Men jag ska dubbelkolla allting så att jag verkligen har med allting. För att jag vill verkligen vara säker. Det ska ju vara alla skoj vara med nu. Den, alltså shit, det har ju tagit månader bara av. 2 månader typ. Skickat till USA hem liksom. Och det var en person. Så att jävlar vad tur man hade och så att det inte typ var mer personer som har börjat få signerat i USA eller ja, de kom hem och spelade lite hemma. Så att, jag vet inte, jag får återkomma den här typ så här. Dubbelkollat allting så jag verkligen är säker på att jag får med allting jag behöver, eller behöver så att jag får med alla. Åh, herregud, jag vet inte, det är just,